idag så tänker jag visa er en lite mer catwalk-inspirerad look med väldigt, väldigt sotade ögon. Och just nu har jag mörka läppar, men jag kommer även visa hur den här looken ser ut med ljusa läppar. Så ja, det är bara att hänga på så kör vi. Jag kommer börja med att lägga NYX Two Timer på hela ögonlocket som primer, bara för att liksom få det riktigt, riktigt svart. Så nu tror folk att skämtar hon eller? Nej, det gör jag inte. Oj. Ska man sudda allting så är det lika bra att bara smeta på så mycket som möjligt. Och så kan man ta och sudda det sen. Så, då ska jag ta och sudda ut lite grann med någon pensel som jag har här någonstans. Typ. Jag kan testa med den här, se hur det går. Och blir det inte helt jämnt när man har suddat med den här sen, så gör inte det så mycket. Eftersom jag kommer gå på med en ögonskugga sen ovanpå och lägga den. För att liksom mätta och matta ner. Den här penseln var inte jättebra att sudda med. Men jag hittade en annan. Den här. En liten rund suddis. Mycket bättre. För att fixa looken nu så kommer jag att använda The Balms Nudetude palett. Och jag kommer att köra med färgen som heter Serious först, som är kolsvart. För att mätta den här färgen som jag redan har. Och detta ska ju bli en väldigt, väldigt svart, mer så här catwalk sotning. Så att jag ska fläska på mycket färg nu. Det ska inte vara någon mes fjant sotning här, utan nu kör vi på massa. Och sen så vet ju säkert ni som filmar att när man filmar någonting så är det så mycket ljus så att ungefär, ja, typ hälften av det man gör försvinner i ljuset. Så att förmodligen så är den här sminkningen mycket, mycket mörkare på riktigt än vad den är det som ni ser nu när ni tittar. Så titta på fotorna efter istället, så ser ni ungefär hur sminkningen faktiskt ser ut på riktigt. Och svarta matta färger är faktiskt de allra, allra svåraste att jobba med tanke på att man kan liksom, gör du ett litet misstag, om du kanske har missat att lägga primer på något ställe, så fäster ju inte färgen lika bra där, och då gör det att du får en liten, ett litet glapp och sminkningen ser helt plötsligt ojämn ut. Så att det är jättebra att öva med svarta matta färger och skuggor, eller väldigt mörkbruna skuggor, för att kan man sminka sig med en svart matt skugga så kan man sminka sig med vilka färger som helst i princip. Så tycker du det är svårt att göra en svart sotning, så är det inte så jättekonstigt, för att då är det som att du går på det svåraste på en gång. Du börjar göra volter innan du gör en kullerbytta ungefär. Om ni undrar vad det är för bas jag har, så har jag faktiskt testat en ny bas idag. Jag har testat Makeup Stores nya Cream to Powder. I färgen Pecan. Ser ut så här. Ja, ni får. Tycker den känns bra än så länge. Täcker väldigt bra. Tror det är en bra bas när man filmar till exempel. Väldigt enkel att jobba med. Så nu vet ni det. Så, nu känner jag mig klar med själva sotningen. Och nu är det ju så att nu ser ni att det är som en liten linje ner vid franslinjen. Och då tar jag andra tippen på den här two-timern från NYX och lägger en eyeliner.
för att få bort den där lilla fjantiga linjen. Och så målar jag även vattenlinjen uppe. Så. Sen så tänkte jag att jag ska böja mascaran, böja fransarna och lägga lite mascara. Jag vill inte ha så mycket mascara i den här looken eftersom att här gör egentligen ögonskuggan allt. Jag vill inte ha massa fokus på fransar utan jag vill ha fokus på ögonskuggan. Jag lägger L'Oreal's nya mascara som heter Volume Million Lashes Feline. Jag tänkte först visa looken tillsammans med nude läppar. Eftersom att mörka ögon är schysst till ett par ljusa läppar. Och har man svårt att hitta den rätta nude-nyansen så kan det vara nice att ha en palett av något slag. Jag gillar faktiskt att använda MAC's Pro Conceal and Correct palett för att just köra nude-läppar. De kanske inte håller lika bra som ett läppstift men du får i alla fall en schysst färg. Ett litet tag i alla fall. Alltså jag tycker, överlag så tycker jag att nude-läppar gärna lägger sig i konstiga linjer och sånt där. Så att man bör ha en spegel till hands när man gör nude-läppar. Använd en pensel, måla på läpparna. För att få en riktig sån här, riktig nude shade. Så. Och sen så brukar jag även använda en, för att få lite plut så använder jag Mary Luminizer från The Balm. Och lägger på kindben, näsrygg, överläpp. Oj, den var jättetrasig. Jag ser här. Jag har faktiskt en backup. Skimmer, lite highlight. Det gillar vi. Och sen, jag vill faktiskt inte ha någon rouge alls till den här looken utan jag vill ha den väldigt clean, väldigt bara så här. Och sen så ska jag även visa er den här looken hur den blir med ett par mörka läppar för en lite coolare och lite mer, lite ballare look. Så, jag älskar ju färgen Catsuit ifrån Melt Cosmetics Nude Collection. Den är skitsnygg. Så här ser det ut med mörka läppar och jag gillar ju det här väldigt, väldigt mycket. Som ni vet så älskar jag mörka läppar och mörka ögon samtidigt. Och det är ingen som säger att man inte kan ha mycket läppar och mycket ögon för det går jättebra att ha det, man får precis vad man vill. Så jag hoppas att ni gillar det här och att ni inte glömmer prenumerera på kanalen så syns vi nästa vecka igen. Ha det så bra, hejdå!